Vad handlar din låt om? Min låt handlar om att man ska typ kunna släppa allt skit som har hänt i livet liksom, och kunna blicka framåt. Och att man ska kunna liksom ta en dag i taget och liksom bara njuta av den helt och hållet. Vad skulle du göra om du vann en miljard? En miljard? Då skulle jag först och främst gett en massa pengar till min familj så att de klarar sig liksom. Sen efter det hade jag nog gjort någon välgörenhetskampanj eller något sånt tror jag. Typ att man liksom fyller 10 stora lastbilar, du vet, med liksom skrivmaterial, skolmaterial, hatten och hat, du vet, och bara åker ner ett hela Afrika eller något liknande liksom. Det hade varit jävligt fett att göra. Vilken superkraft skulle du vilja ha? Jag har faktiskt tänkt på det mycket. Alltså, jag har antingen så är det att kunna flyga, för det är fucking awesome. Eller typ att bli osynlig. Det är nog rätt fett alltså. Vad står dina tatueringar för? Alltså mina tatueringar står för typ grejer som jag har gått igenom livet liksom. Och varje tatuering har liksom en mening liksom. Som hela här jag har på halsen liksom, den gjorde till min bror liksom. Hans gravsten står där med hans namn och en mikrofon för jag är sångare liksom och så vidare. Hur bearbetar du din sorg efter din bror? Alltså det är såklart svårt. Alltså jag får liksom försöka glömma det varje dag liksom, men det är svårt att glömma alltså det. Men man får försöka så plocka ammas alla glada stunder istället liksom, och tänka på det istället för allt det dåliga liksom. Vad är det bästa med Malmö? Det bästa med Malmö? De är ju kända för sin falafel i alla fall så. Men jag äter inte falafel så jag vet inte. De har ett jättebra gym här i alla fall som jag tränar på, som jag är jävligt nöjd med. Åker du från Hörby eller är det... Nej, jag har flyttat till Vara, har jag flyttat nu, som är precis utanför Malmö. Vad är din bästa maträtt? Typ en stor stek med någon fin potatisgrej till och lite sås och allting nice alltså. Nu kommer det några snabbfrågor. Hund eller katt? Hund. Jag har en hund själv. Vad är det för sort? En Shetland Sheepdog som heter Simba. Solsemester eller skidresa? Solsemester, absolut. För jag var där på att bryta handlederna när jag var på skidsemester sist. Krog eller disco? Kan man inte hälja hemma mys istället? Ja. För krog och klubb och sånt är inte riktigt min grej alltså. Men då är ju mer hemmamys din grej. Precis. Okej. Kaffe eller te? Te. Vänner eller familj? Både och. Såklart. Det är svårt att välja där. Klart. Blind eller döv? Blind hade jag nog... Hellre varit alltså. Hålla på med musiken, ja, och så. Det hade varit sjukt, hade varit helt tyst hela tiden. Jag hade aldrig klarat det. Nej, för musiken. Ja. Om man har haft musik innan, det är det som bär en in och stinne. Ja, precis. Fotboll eller hockey? Hockey. Har du spelat hockey? Nej, jag har inte spelat hockey, men jag tycker det är roligare att kolla på hockey. Jag har spelat fotboll i 14 år. Men jag tycker ändå hockey är mycket kulare alltså. Falafel eller hamburgare? Hamburgare. Utan tvekan. Pop eller punk? Pop. Punk har jag aldrig riktigt hyggat alls lika mycket. Där finns ju liksom så många olika sorters popmusik. Så jag tror det är lättare liksom att gilla det än att gilla punk. Okej. Då får vi tacka så mycket. Tack själv.